24 timmar efter det här över din påse att plocka det man vill ha. No my god! Utförda av en av tidens mest berömda skulptörer, Adrian Mats, en flamländare. Och man plockar alla dessa skulpturer och transporterar dem genom det krigshärjade. Och när vi vet inte hur det gick till, man skulle kunna tänka sig så här, att när kungen Karl XII bussar till sin hustru Drottninghedvig och några att nu ska han ner och kriga i Danmark. Så säger hon, om du kommer... Ja, det var lagt ju. Dörst, så sa jag, men ett dörr var en del.